Jag vill framförallt förmedla hopp och glädje, ja, men till alla kvinnor som lever med bröstcancer och känna just med den här skarfen att man ändå ser ljuset i tunneln på något sätt. Och framförallt i den färgen tycker jag liksom signalerar väldigt mycket glädje. Skarfen då är ju framtagen i 100% siden, framförallt för att man vill få in naturmaterialet. Siden är väldigt mjukt och härligt mot kroppen och det känns svalt. Och jag tänker just när man genomgår en sån här typ av behandling som man gör, så kan det vara skönt att få något liksom mjukt och svalt att liksom ta runt sig. Det är många vänner och kollegor framförallt som har drabbats, och att få vara med och stödja forskningen inom bröstcancer kändes väldigt självklart och viktigt framförallt.